Hej hej allihopa och välkomna tillbaka till Mystastic spelar Breath of the Wild, Legend of Zelda. Jag heter Danne och idag ska vi in i Divine Beast, vad inte ruta, vad heter den här då? Rudania. Ruta, vad är den förra? Bra att jag har koll. Där kommer det att bli en längre episod än förra. Wow. Okej. För jag har haft en tendens att när jag har kört de här beasterna så har jag kört lite längre episoder. Tänkte det kan ju fortsätta det temat, det är väldigt trevligt. Ha! Det här var en spännande start. Vem släckte ljuset? Måste jag ha någon... Eller kan man har den här framme då, börjar inte det brinna? Kan jag hålla den här? Lite småljus i alla fall. Varför släckte de var? Hallå! Ooh, Dragon Ball Boker Club, coolt. Eller i och för sig kanske det sämst. är det två kister där? Men vad är det här på stället? Och varför har jag ingen ljus? Torch, ja men tack. Nej men inventory is full. Men ska jag, då slänger jag ju bort. Men den här är skräp, den är ju till och med trasig. Ska jag måste ha en fackla genom hela den här också? Attack plus 3, det var ju bra i alla fall. Spännande fackla. Ice arrows! Åh, snyggt. Jag tänkte först bara, men alltså shit, jag har ju typ inga ice arrows. Så lite tur har man väl. Men då så, ska vi se. Ha! Yeah! Okej, okay. Ska vi se om vi hittar någonting här inne. Det är väldigt mörkt, men... Ja, vi hittar någonting, ska ni se. Eller? Ja, hittat, okej. Okay. Åh, jag måste ha en boll dit upp. Ser vi en boll i taket eller? Vänta, jag har ingen kontroll än. Nej, just det. Är det en metallgrej? Kan jag flytta på den kanske? Nähä. Jo, det ska gå. Nu ser jag. All right, vi ska skjuta lite eldpilar på den där. Haha! Då så. Jag blev lite orolig för att jag tänkte, hur tusan ska det här gå? Så, någonting. Så, jag ser ju ingenting. Det är ju helt... Hur kan de göra en sån här så? Nej! Men, hallå. Nej. Andra hållet, tack. Öppna. Och sen så låter det vara där. Det stängs så sakta. Nej, det var bara jag som var klantig, tror jag. Ja, men då gör vi så här. Och så går vi in igen. Tack så mycket. Bra start, Danny. Åh, här var det. Okej. Okay. Behövde inte ha med mig den. Tusan. Kan jag få lite ljus, Zack? Det ska vi jättesnällt. Kika snällt. All right. Men vänta. Va? Hör du? Du, nu ska vi ju se här. Vi behöver ju faktiskt tända stället först innan vi gör någonting. Men varför fick jag inte se vart var det jag skulle gå? Jag vill ju ha huvudterminalen först. Ja, men vi hittar vår väg. Jaha, men vänta, kan man tända de här? Ja, men hallå. Klart man ska... nej. Wow. Du där. Nu blir det slagsmål. Du mot mig. Woo. Arrows. Vi måste ha mer elden hela tiden, tror jag. Annars blir det väldigt svårt. Jag tror man kan slåss med den här, men det känns lite onödigt. Men hallå, nu är det ännu fler ögon här. Eller hur många ögon är det? Den tror jag att det är liksom ganska lugnt i det här området när det gäller just eldsäkerheten. För jag tror att han, alltså det är ganska chill med värmen här. Han verkar inte ha några problem med det i alla fall. Hej, liten kista. Ta ner den här nu om jag... Jo, jag tror att jag tar ner den. Men låt oss kolla om vi har honom. Vi kan tända först innan vi måste springa fram och tillbaka hela tiden. Men shit, det är ju jättesvårt det här med hur man ska... men hallå där. Hör du, grabben? Ja, men vi såg en kista. Vi tar den då. Oj, jäklar. Vi måste gå tillbaka och kolla nu vad som händer. För det är väldigt svårt att se liksom vad jag ska... Tackar! Trevligt. Åh, en till. Två. Det är kanske bara det här jag öppnar upp överallt. Arrow. Jättebra. Det är faktiskt något som jag kände att det börjar bli mindre av. Det är så många ögon här. Kan jag få något mer?
Ja, fler pilar. Ja, men då så. Då har vi det på säkra i alla fall. Jag tar den här igen. Här! Jag tror nog att när vi sköt den här in till höger så föll den som ner. Ja, precis. Då får vi följa väggarna här lite grann och se om vi hittar någonting på vägen ut här. Det känns som att det borde... Ja, men det måste ju vara på vänster sidan nu. Oj! Hallå där! Yeah! Vi kollar här in också bara för att... Annars så... Det är ju lätt att missa någonting och det vill vi inte göra. Jaha. Jaha! Då måste han... Vi måste ha han på sidan. Ja, men det fattar vi ju redan för det var som en boll där borta på andra sidan också. Så vi måste bara få andra kontrollen här inne. Är den... Kan vi se... Jajelåda! Nu du! Ja, ah, men då så! Snälla, kan vi få lite ljus? Skulle vara trevligt. Så jag öppnade en. Jag fick en original terminal bara för att jag var lite ihärdig just som vi var. Det är ju bra. Så jag måste utforska lite extra då. Ass, gud, jag ser ingenting. All right. Så ska vi se här. Okej. Jag kan tilta 90 grader. Det är det som står på sidan. Current position står inte vart det är. Trevligt. Kan vi få ljus? Inget ljus. Nähä. Snälla. Nice job getting the map of the divine beast. Tack. Jag är ju den bästa. That control Rudania are noted by the glowing points on your map. Ja, som alla andra, bra. Rudania, you'll need to activate all of the terminals. Ja. You got this, little guy. Ja, men det är lugnt. Det fixar vi. Ja! Åh, vad skönt! Whew! Nu kan vi leva igen. Åh, vad bra. Då kan vi, först och främst ska vi... Ah, nu kommer värmen in också, tror jag. Eller? Nej, gör det inte. Ja, men då har vi den här. Okej, då ska vi kolla. Här utanför det här rummet så såg vi ju... Ooh! Men vi vet ju att vi vill stå på den där. Men kan han vrida sig typ... Om vi står så... Kan man vrida han åt det hållet? Ja! Ah. Haha! Se! Det var ju asenkel. Nu är allt som ser. Ja, tack. Tack. Tack, jag fattar. Jättebra. All right, men jag tror att det gynnar en ju väldigt mycket att man har varit i någon annan sån här förut. Alltså bara att... Att fatta det här med att hur du ska vrida dem lite grann. Okej, så vi kan... Ja, den har jag slängt åt sidan. Kul att de ligger kvar, vapnen. Okej. Wow. Okej, vad är det här då? Kan jag lista på den? Ja, det kan jag göra. Okej. All right, den faller väl ner åt sidan då. Men vi går väl upp här tvärt och kollar läget. Hej, en kista! Kan vi inte öppna den? Vi prövar. Vänta. Nej! Ja, ah, okej. Okay. Slow motion. Jag trodde vi skulle öppna den på sidan, men det kunde oss inte. Ja, vi vill pröva en gång till. Jag vill ha honom. Nej, vi kommer... Eller så tar vi det på... Nej, vi fixar det där sen. Vi fixar det. Okej, okay. Vi kan flyga ut. Vad var det där? Till öga? Är det till öga? Jo, då. Hej, ögat. Nej! Jo, titta hit, hörde du. Så! Haha! Vi får flyga ut. Vi kollar vart de här uppe först innan vi tar massa slutsatser. Wow! Okej, allt börjar brinna när jag kommer utomhus. Vad har jag för sköld? Jaha. Va? Vad är det som brinner då? Min pilbåge! Nej. Det är bokklubban. Okej, då fattar jag. Då tar vi den här istället. Så. Vad kommer vi ut hit ut för då? Kan vi hoppa upp på den här kanske? Ha. Nej. Nej, okej. Okay. Så vi gick hit ut för att gå ner här. All right. Oh, här vill de ha en eld. Måste vi ha... Och så är det en klubba där också. Du, nu börjar det hända grejer. Men ska vi ta hit en av eldarna kanske? För... Jag tror inte det var så... Wow! Wow! Okej, det var ett hål! Help! Ja. Okej, okay, ja men då får vi vrida tillbaka den här då. Vi måste fixa... Oh. Hej! Ja men det där är huvudterminalen. Det är en där uppe tror jag. Vi prövar att gå upp. Det här är ju... Det är så spännande det här för jag har varit med som ingen aning om vart man... Vart man ska gå. Yeah!
Nej, jag missar. Sämst. Så. Pröva bara gå upp här då. Oj. Nähä. Ja, men vi vrid. Vrid på. Wow, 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 wow. Ja, vi är inne i den här nu. Bra, bra. Det var ju det vi ville hur som helst, eller hur? Vi vill ha den där. Yeah. All right, så då ska vi försöka ta oss dit bort och gå upp utan att tappa lågan. Jag vet inte vad som blir för skillnad när man kommer ut med den här, men det kan ju bli jätteskillnad. Det kan bli ingen skillnad alls. Kan den vrida sig också så här att jag kan vrida åt andra hållet då, antar jag. För just nu så sov vi bara åt det här hållet först. Så vi får göra lite koll på det kanske. Det är också spännande med de här dungeons. De är inte så jättestora, men det tar ändå sån jäkla tid alltså. Det är inte så himla lätt. Wow! Kan vi tända den där kanske? Så. Haha! Ja, men du, det där, ja, men då får vi ju bollen där. Om vi vrider den åt andra hållet då. Där är ju en boll här inne som vi vill få ut. Kan han... För den bollen vill vi ha där inne, ja. Wow! Hörrni, lägg av med den där. Men vad händer om man vrider åt andra? Wow, grabbar, lägg av med den där. Jag bad om en sak, hörrni. Lägg av med den där. Help! Så kommer bollen ner här nu. Jo då. Haha. Och sen så flyttar vi upp den här bara. Men det är vi med på. Haha. Yeah. Så. Fick vi en till terminal. Utan ens tänka på det. Det var inte illa. Bam. Bara tre till sen då. Eller två till. Det är bara två till. Ja, men då ska vi se här. Då vill vi ta oss upp. Så då får vi rida den här igen då. Okej. Den dörren gick vi igenom. Det är... Ska vi se, in i den här terminalen. Oh. Här inne. Men du, kan vi inte bara skjuta igenom kanske? Är det en grej? Vi prövar. Kan det funka? Haha! Jag kan min Zelda, hörni. Snyggt. Okej. Okay. Eld. Den där elden... Wow. Okej. Okay. Nu ser vi. Kan vi ta den där och så ska vi skjuta upp elden. Där uppe. Vad som nu är där, det får vi ju se. Eller ifall han ner något spännande. Yeah! Okej. Okay. Och vad ska vi göra med den här? Ska vi flytta den? Va? Jag ser ju ingenting. Vad ska den dit nu göra? Ser ju ingen. Kan vi, om vi vrider på den här kanske. Kolla bara läget. Kolla. Haha. Det där var lite tur faktiskt. Det där kändes lite såhär, bara ja, men det. Boop. Så, snyggt. Det här går ju som springande. Jag trodde det skulle bli en jättelång episod. Bara för att jag skulle hinna göra igenom alla de här. One more. Yeah. Det är bra, du kan lita på mig. Wow. Okej, den här släcktes i alla fall bra. Okej, den sista är uppe på den här då. Så då måste vi ut. Vi får vrida den. Och får vi hoppa upp på den där igen. Jag tror, undrar om det kan vara en kul. Det lär ju vara en kul i den här. Jag blev lite sugen faktiskt. Ska vi försöka, va? Kan vi bara... Vad irriterande. Eller så står man bara här och vrider upp den. Det är väl lite svärre än så. Det är så man ska göra. Så nu var Danne lite dum, tror jag. Så, kan om en sån här Giant Ancient Core skulle det vara jättetrevligt. Knight's Bow, men det är... Inventory is full! Kan sluta så mycket grejer.
Jag vet inte vad den här bågen gör. Är den dålig? Vi slänger den. Jag tror man kan zooma med den. Det är som en sniperbåge. Men jag vill inte ha den. Jag vill inte ha sniperbåge. Jag behöver inte det. Ja, men vi kollar lite igen nu. För nu, vi ska ju bara ut nu, va? Wow. Ah, den börjar brinna facklan när man på utomhus. Coolt. Ta den där. Och så sen så blir... Men här kan vi klättra, det kunde inte... Vänta. Ett öga här någonstans. Vi prövar att gå upp här på sidan. Okej, vi ska dit upp. Ja, men den får vi får vrida den igen då. Inte värre än så. Och så får vi hoppas på att det inte ramlar ner den här gången. Det var trevligt. Titta lite grann vart jag... Nej! Nej! Help me, Jesus! Ja, jo, men det... Precis när jag säger, när jag sitter väldigt försiktig, då är jag oförsiktig. Åh, så dåligt. Åh, så otroligt dåligt. Ja, de är inte snälla. fruktansvärt. Kan vi hoppa upp den här? Ja. Och kör vi den här. Terminalen är ju typ där. Ja, men där är den ju. Ancient core, snyggt. Kan vi flyga här över? Pröva. Ha! Nej, vilket misslyckat. Nej, vi går fortare bara ner nu. Stackars Link. Ja, det är lugnt. Viljan finns ju där. Så dåligt. All right, okej. Okay. Ja, men du, vi rider upp här då. Ja, men då är vi ju där. Varför är det här var ju ganska lätt. Det här var ju ganska väldigt lätt dungeon, skulle jag vilja påstå. Så var ju det. Nu är det bara bossen kvar. Yeah! Ska jag kikas lite här. Jajamän. Main control ska gå nu. Huvudkontrollen. Mm. Tack så mycket, grabben. Kan det vara den här stora grejen som är mitt på och uppe på, kanske? Den där. Få en känsla av. Men då så, kolla vad snabbt. Det här var ju jättelätt. Dungeon, jag gillar den. Den bossen där var svårare. Eller alla bossar verkar vara lite grann bitande, kan jag tänka. Så det här, nu är väl Fireblight Ganon, kan jag tänka mig. Fireblight. Hallå. Vill du slåss eller? Åh, oh, nej. Ja, men det enda vi ska göra är att skjuta några pilar i öga på. Och tänker man kanske blir ispilar då för den här killen. Känns ju lovande. Wow. All right. Han är lite småcool. Han är ganska småcool. Oj, oj. Oh, nej. Ah! Fireblight Ganon! Scorched the Divine Beast Varudania. All right. Du, vet du vad? Alright. Åh, nej. Ja, det är lugnt. Jag har det. Tack. Nej, ja. Jag ska göra det. Det är inga problem, grabbar. Okej, okay, vi måste byta till ispilar. Hej! Så, kan vi slå på han? Kan vi slå på han? Nej. Okej. Okay. Vi träffar han i alla fall. Wow! Du, det där får du lägga av med. Kan du falla ner nu? Jag vill bara... Ja, alltså, det är ganska bra med skada i alla fall. Jag lär hitta så här en weak moment av han. Huh! Är det? Min chans nu. Jag kommer inte åt honom. Åh, nej! Ja, men du, det här. Hallå, du där. Kan du komma lite närmare och ner på marken helst? Så, ska vi slå han? Nej, men... Åh, nej. Oh, yeah, man, tror han gjorde ont. Okej, okay, har vi någon... Ja, men här kan vi ta. Så ger lite extra defense. Det är trevligt. Är det du? Lay it on, men hur kommer jag upp till han då? Ah, så. Slog lite igen. Åh, nej. Hörru du? Det gjorde ont. Förstår du det? Allt gör ont och det gör illa en. Åh, oh, nej. Mitt svärd. Åh, oh, nej. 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 Åh, nej. Du. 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 Nu. Yeah. Lite högt, va? Ah! Men, hallå. Det här är ju... Det är ju ingen... Sen när han levelar upp sen, då ska vi veta, då är det förmodligen ett jätteproblem. Kan vi...
Han vill... Ah! Wow, okej, han är lite långt borta. Du, kan du komma närmare? Jag ska stå här borta så du blir lite taggad. Hä? Ganon. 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 Wow, okej. Nu du. Haha! Ja, just det. Vi tar den här elektriska. Thunderblade! Ah, snyggt. Det tyckte jag inte om. Okej, han levelar upp nu. Nu blir han värre. Men det är lugnt. Vi har han. Inga problem, hörru. Wow, okej. Kanske några problem. Nej, han har skölden också. Okej. Wow. Okej. Vad gör den då? Vad ska jag? Åh nej. Jag står bakom en pelare här. Det är lugnt. Hörru du? Wow, okej. Det är en sån grej. Okej, han har för mig nu. Hej, Ganon. Ja, är det så här jag ska slå bort kanske? Eller om jag ska isa den? Vi prövar. Låt den skjuta på mig. Det var inte rätt. Jag kanske måste inte kunna slå den. Det kan ju aldrig stämma. Men vad ska jag göra? Ska jag bara slå den vanligt kanske? Eller om jag kanske ska... Nej, vad säger jag om jag kastar en sån här? Nej. En bomb på han. Hörde du? Ganon! Vi prövar att slå den. Det kanske gör skitont. Vi prövar. Ah! Okej då. Det var inte det som var rätt. Au. Men vad ska jag... Vadå, hur ska man skjuta på honom? Vad har jag för pilar? Jag har inga... Jaha. Det var de pilarna det. Du där. Okej. Där uppe. Är det eld? Nej, det är blå eld, men den är inte kunna vara användbart till det här, va? Ska man... Är det det som är meningen? Vi kanske springer och hämtar den. Vi prövar. Det lär ju aldrig vara en grej. Wow! Nej, hörde du? Vad gör du här? Bort med dig. Det gick inte så bra! Nej, regular attacks won't work here. Ja, men jättebra. Vad ska jag göra då? Ah! Jag har inte lärt mig någonting om det här. Vad ska jag... Oh. Men, vad är det där? Men det är bollen. Det är bomb. Ah! Help! Okej. Regular attacks won't work here. Vad har jag för någonting då? Vad har jag? Status... Is? Nej, aldrig. Prövar. Ah! Det går inte så bra för tanden nu. Tveksam mat. Vi äter det. Gud vad gott. Ja, vi har massa annat. Jag blev jätteorolig. Jag bara, shit, jag går in här utan massa mat. Tveksam mat. Det är drömmen. Men vad ska jag göra? Jag kan inte slå någon. Det är ju för ganska länge är den så där. Ah, det skulle vara så. Ja, men då så. Men det är lugnt, hörru. Man ska bara snöra in en bomb. Hallå. Vad fan är problem med det där för? Hörru du, Ganon. Du och jag ska slåss, va? Oj. Jaha, du är här nu. Hej, you're looking. Men stab it. Stabben. Jag har inte tillbaka i det här läget nu. Hör du? Nej, min lizard bow. Min lizard bow. Now's my chance. Jag tror inte det, va? Han är lite långt borta. Ja, hör du? Come hit. Du och jag ska slåss. Nähä. Jag går iväg då, så får du komma till mig. Känns det bättre? Är du mer bekväm med det? Ganon. Så ja.
så har jag världens sämsta vapen. Kanske bättre att ha... Jag tar Thundermail. Just det! Oh, jäklar! Men vi tar en... Ja, men vi... Vi checkar väl den här då. Hör du? Ja, vi tar en till. Kör, bra på. Haha! Ja, det blev lite högt. Jag blev lite... Ah! Vi tog han. Så ska det vara. Ganon nere. Två stycken Ganon. Fire Blight Ganon. Jag vet inte vad Blight betyder, men... Nu är han död. Yeah! Så någonting. Snyggt. Jag fick höra en kommentar från förra gången att jag kanske ska titta på den efter filmen också i samma episod. Så vi tänker att vi ska ta hjärtat nu, så går vi fram och gör terminalen, för det är en 3-4 minuters film liksom, som vi måste se. Så vi ska passa på att göra det. Kanske lika bra. Yay! Hjärtat är mitt! Hurra! Life force has been strengthened. Tack så mycket! Yeah! Nu har vi 8 hjärtan, det är ju bra som helst. De har 13 hjärtan har jag hört, att då kan man... Ja, vi kan aktivera det, det är inga problem. Då kan man ta Master Sword. Nu vet ni det. Den kan man hitta, den är ganska cool faktiskt. Jag har sett många bilder på det, så det måste vi göra en gång. Det kommer att se coolt ut. Fruktansvärt coolt. Men nu ska jag vara tyst för den här filmen igen. Så låt oss titta på det. Great work, little guy! I owe you big for this. Because of you, my spirit is finally free. Can't thank you enough. I feel like I should apologize. I was doing all I could to protect Hyrule when that thing got the best of me. Sorry that me resting with the rubble caused such a mess. The good news is, Ruthania is now back under our control. That means that our century-old Ganon beatdown plan can finally go into effect. I'm gonna take this down the mountain. I'll have a better shot at Ganon there. And then, once you've made your way into Hyrule Castle, we're gonna light that thing up. I want to give you something. It's a special power of mine called Daruk's Protection. It's no good to me now that I'm a spirit, but it might be useful for you. Here it comes! From this moment forth, the power of protection from the depths of my soul now lives inside you. Good luck, little guy. And give my regards to the princess. Once Link is in the castle, Ruthania will unleash an epic blast. Ganon won't know what hit him.
Hyrule looks pretty good from up here. Even after 100 years. The old rolling grounds sure are a sight for sore eyes. I wonder how the Gorons fared after the Great Calamity. I sure hope everyone down there is still going strong after every... Huh? Look at that! Still going strong indeed! Ha! Oh yes! Jag blev astaggad! Yeah! Han fick se dem ändå! Ah. Ja! Yeah! Ja, ah, taggade killen. Så ska det vara. Gud vad coolt. Whew, vi gjorde det. En till Divine Beast i påsen. Vad bra. 2 av 4 sådana där då. Ja, det gillar vi. Det gick faktiskt förvånansvärt bra att ta oss igenom där också. Så det var ganska häftigt. Just vi fick Darugs Protection nu. Så kommer automatiskt att skydda dig från alla attacker så länge som du håller ZL. Jaha. Kan vi pröva. Jaha. Det är som jag håller igång det sköldknappen, fast jag håller den extra hårt. Så jag håller kanske ett jättehårt slag då. Ja, så kan jag ha den 3 gånger. Jag ser salamandern uppe till vänster. Så jag håller tillbaka 3 stycken attacker. Gud vad coolt. Hörrni, det här var jättebra. Lite längre episod, men också fruktansvärt häftig episod. Tycker ni inte det? Tack så mycket för att ni tittade på den här. Hoppas ni tyckte det var en rolig episod. Skriv gärna vad ni tycker att jag ska lägga mer tid på i fortsättningen. Jag vet, jag spelar in några stycken episoder i rad, så nu vet jag var lite sugen på närmsta 2-3 episoderna att jag kommer förmodligen göra mycket sidequests. Jag kommer gå mycket och hitta områden och hitta lite shrines och lite skatter och lite äventyr och såna grejer. Och det kommer bli hur bra som helst. I alla fall, tack så mycket för att du tittade. Till nästa gång, hejdå!